Kronesson som riktigt het i Solkastan idag. Han gjorde 3-2 tidigare och kämpar genetiskt för en Solkastan. Han tar den första segern efter längtade. Det är 38 av tredje perioden. Hänninen till Stenvall. Stenvall håller bollen. Spelar Bromé. Mycket, mycket bra spelat. Stenvall, Bromé och Andreas Lindström. Ja, Solsjöstaden är ju spelförande och det är klart bättre lag i den här matchen. Men den står bara 3-2 så ingen fråga. Till Stenvall igen. Stenvall. Stenvall till Henninen. Henninen backhand. Nej, det är bra.